Nu har den nya regeringen tillträtt med Ulf Kristersson som statsminister och de nya ministrarna är ute och presenterade. Och jag och Eriksson ska titta lite på de några intressanta idag. Så inte allihopa. Det får vi göra. Nej, vi får välja ut. Det är ju hela 24 stycken. Ja. Så det kan vi inte gå igenom. Men vi tar ju några överraskningar och några tungviktare. Mm, det blir spännande. Och här har vi tre överraskningar. Ja, det får man väl säga. De har väl inte funnits högst upp på listan över vad man förväntar sig, så att säga. Nej. Och om vi börjar med då Paulina Brandberg, så blir hon då jämställdhetsminister i Johan Perssons departement. Och han tar arbetsmarknadsministerposten, lite oväntat, otippat. Ja. Och hon är alltså, hon är 38 år och hon har jobbat 12 år som åklagare på Riksenheten för organiserad brottslighet. Okay. Så att även om hon då inte sitter på justitiedepartementet, så har hon ju tung erfarenhet av att arbeta med den typen av frågor. Även om hennes fokus nu kommer att vara jämställdhetsfrågor, och eftersom hon är liberal då, så har liberalerna tagit hand om de frågorna, och det ska då Paulina sköta. Och hon låter ju inte som en vanlig feminist i alla fall. Nej, det är ju väldigt spännande. Och jämställdhetsminister och justitiefrågor går ju att koppla ihop lite också. Det är många kvinnor som blir utsatta för brott och sådär. Så det blir intressant att få in det perspektivet i ett annat departement. Precis. Jo, det är en spännande kombination där, tycker jag. Ja. Men så får du gärna uttala. Romina Pourmokhtari. Just det, precis. Jag tänker ju först och främst på Liberala ungdomsförbundets ordförande. Hon är avgående som stridbar ordförande där. Hon har varit mycket ute och kritiserat, inte minst Sverigedemokraterna. Ja. Men nu sätter hon sig i en regering med Sverigedemokraterna som underlag. Ja. Det är ju för sig inte nytt när Bengt Westerberg reste sig upp och gick ur stolen för Ian Wachtmeister kom in i studion. Så satte han sig sen ändå som socialminister i en regering som var beroende av Ian Wachtmeisters demokrati. Så att liberaler är lite, ja, de är lite hit och dit, kan de man säga. Här ministerstolarna kanske är lite extra sköna. De är väl det, de är väl det. Och hon blir då klimat- och miljöminister och hamnar i näringsdepartementet där Ebba Busch är chef. Aha. Så det, lite, det blir spännande. Lite ny kombo som man har gjort i ministerorganisationen helt enkelt. Och Romina blir också den yngsta ministern i Sveriges historia, 26 år gammal. 26 år, ja precis. Och det är vad jag förstår den yngsta någonsin på ett så högt ämbete. Tror du att det är positivt eller negativt? Ja, det beror ju på person. Alltså, jag tycker att man skulle kunna ha både yngre och äldre. Jag hade ju tippat en 72-åring som minister. Jag tycker att man ska ha hela bredden, men det måste vara en person som duger. Det måste vara någon som klarar av uppgiften. Inte bara därför att man är ung eller gammal, utan personen måste vara kompetent. Mm. Och då får vi se om hon klarar av klimat- och miljöminister. Det får vi se. Sen har vi här. Just det, Parisa Liljestrand. Det är lite väldigt otimmat då, som kulturminister. Hon är alltså nu då, har varit kommunalråd i Vallentuna. Det låter ju inte så häftigt, men hon började alltså starta ett lokalt parti i Vallentuna för 20 år sedan som hon kom in i fullmäktige med, och har sedan bytt till Moderaterna. Och hon har erfarenhet då som rektor på en skola då, och jobbat på det sättet. Varför tror du att hon blev kulturminister? Ja, det är en bra fråga. Nej, men jag kan tänka mig att som statsminister så har Ulf Kristersson fria händer. Särskilt när det gäller hans eget parti, för hon är moderat då. Ja. Då har han helt fria händer att utse vem han vill. Och då kan det vara så att, det var ju samma sak med Reinfeldt och Göran Persson och sådär, att de utser gärna någon som de själva har som favorit. Mm. Att de själva har blivit imponerade av eller tycker de kan samarbeta väldigt väl med. Och det kan vara bra för en statsminister att veta att man har väldigt lojala eller tajta personer som man känner väl i regeringskretsen. Det kan vara något sånt, det vet jag inte. Nej, det är väldigt spännande i alla fall. Tre nya spännande namn. Precis, och hennes föräldrar är från Iran och Parisa är född i Iran. Ha. Så att det är ju en del som har uppmärksammat att det är ganska mycket riksdagsledamöter som är från Iran. Ja, jo, jag såg också det på Twitter att det var en hel, de tog ett gruppfoto där. Är de i regeringsställning också. Och ett skäl kan vara det att de som har flytt från Iran är
är de som har mycket utbildning och haft positioner i samhället. När då Ayatollah Khomeini och den här islamisterna drog fram, så var det de som lämnade landet. Så det är en liten annan kategori som har lämnat Iran än i många andra länder. Ja, så är det verkligen. Men spännande, då får man hålla lite extra koll på de här. Ja, det blir intressant att se hur de klarar den här uppgiften. Och framförallt, det är ju det vi märker, mediaframträdandet, om man klarar av att förklara vad regeringen gör. För det är en viktig roll för minister. Det har vissa haft lite svårt för innan, kanske. Det är, precis, Magdalena Andersson valde en hel del personer som inte riktigt klarar av det. Nej. Men ska vi ta två tungviktare också då, ja, i regeringen här. Gunnar Strömmer blir då justitieminister och han har jobbat nära med Ulf Kristersson nu som partisekreterare. Innan det så har han ju varit då advokat och startat också en medborgarrättsinstitut, Centrum för rättvisa, där han har drivit enskilda personers fall mot staten. Aha. Till exempel när män har blivit diskriminerade universitetsplatser. Ja. Nu kommer jag ihåg det rätta ordet där. Men alltså, i linjer där det är väldigt få platser, så har ibland män blivit diskriminerade där. Och det är en sån sak han har drivit. Så han är ju väldigt driftig och kunnig och ja, erfaren helt enkelt. Han har ju inte dock varit då riksdagsledamot eller någonting sånt. Så att det blir en ny position för honom. Ja, det har ju däremot Tobias Billström varit. Ja. Då. Han har suttit i riksdagen i 20 år och han har ju också då 8 års erfarenhet som statsråd. Han var migrationsminister i Reinfeldts regering. Just det. Så han är nog den enda, tror jag, utöver Ulf Kristersson och finansminister Elisabeth Svantesson som har ministererfarenhet. I övrigt är det väldigt mycket nya namn helt enkelt. Det är väldigt mycket nya namn. Tror att de kommer sköta sig? Tror att Gunnar Strömmer blir bättre än Morgan Johansson? Det kan jag garantera att det blir. Jag hoppas verkligen att han hedrar nu det här avtalet, Tidöavtalet, som ju i väldigt stor utsträckning hamnar på justitieministerns bord, att genomföra alla dessa förändringar när det gäller kriminalitet och migration. Så är justitieministern den som kommer att avgöra om det här kommer att lyckas eller inte. Så det är oerhört viktigt att det funkar där. Ja, och samma sak, utrikesministerposten är ju också en tung post, så att säga. Men han har ju då den här breda erfarenheten och har ju jobbat då som gruppledare nu den sista tiden för Moderaterna. Så han har ju också jobbat väldigt nära Ulf Kristersson. Så här är det verkligen det inre gänget i Moderaterna, så att säga, som tar de tunga posterna. Inre gänget. Men som slutkläm, vad tyckte du överlag om ministerposterna? Tror du att det blir bra, dåligt? Jo, nej, men det blir intressant att se, för det är som sagt väldigt många nya namn. Det är som sagt väldigt få från Reinfeldtsregeringen, och det tycker väl Sverigedemokraterna är bra, skulle jag gissa. Och det är kanske därför också det är på det här sättet. Och sen så upplever jag att Liberalerna och Kristdemokraterna fick väldigt många ministerposter i förhållande till deras valresultat. Ja. Men det är ju kanske det att Moderaterna, de ministerposter Sverigedemokraterna egentligen skulle ha, de har man liksom delat på mellan de här tre partierna, och då blir det ju många för Liberalerna och Kristdemokraterna. Mm. Det är en spännande fördelning. Jag tänker att vi avrundar där. Ni där hemma får jättegärna skriva vad ni tycker om de nya ministrarna, om ni har någon med favoritminister redan kanske, eller om ni tycker att de är bättre än de föregående i alla fall, för det kanske man redan kan säga i vissa fall. Precis. Nej, men många har ju någon typ av betydelsefull egenskap för sitt uppdrag, och det var ju lite tveksamt om Magdalena Anderssons ministrar hade alla gånger. Det blir spännande att se deras utveckling, och vi på Riks kommer självklart att fortsätta uppdatera. Ja. Stort tack till Eriksson och stort tack för att ni har tittat på Riks.